den här dedikerade till alla nyblivna mammor. Allahu akbar. Bara tanken att kunna synligt se dig under gryningen förbluffar mig. Med en tasbih i din högra hand och en kopp chai i din vänstra, så tänker jag. Ja mamma, din påg tänker. På alla såren som jag skapade under åren som vi levde under samma tak. Då jag var ung och dum. Visste inte bättre och ofta försökte avsluta min kväll medan du hade precis påbörjat på din dag. Du var van. Van med att utföra sådana morgonböner som dina söner skulle bara få läsa om i framtiden. Förstod inte riktigt varför de avslappnade kropparna böjdes. Upp, ner och ibland fick pannan att fastna på marken mer än 2-7 sekunder. För du hade själv lärt oss att endast 2 rakar var tillräckligt för att tillfredsställa hans endaste krav. Mom, jag älskar att du aldrig frågasatte oss och frågade vad vi var eller skulle. Men om allting var lugnt där borta. Du har aldrig varit typen som har frågat mig efter någonting. Alltså någonsin. Skämtsamt brukade vi säga att du drev en skyddsbunker för att visa våra vänner. Tyvärr så tvekar jag ibland på minnen, men det stämmer. Ibland kunde vissa familjekrig eskalera till punkten där döttrarna fick bara ha 1 av 2 val. 1. Att hoppa från balkongen. 2. Eller att bli skjuten i tidningen. Och ibland fick man agera som en lexikon när du ställde frågor kring ett ord som du hade läst om tidigare. I tidningen. Påminnelse om att man kan vara väl över 60 och fortfarande vara rätt så nyfiken. När jag berättade för dig hur Gud hade klippt bandet mellan mig och mina vänner, så satt du i köket och dolde din oro medan du klippte ut sudoku. Klassiker. Du bär på samma namn som den som gav näring till en profet. Du har alltid haft så otroligt mycket att ge. Vi firade aldrig jul, men eftersom du fyllde år den 24 så delade vi alltid ut klappar på axeln. Väckte dig varje kväll för att ge din panna en puss som tack för att du alltid såg till att en mammas jihad drog alltid den dolda men hårdaste lasten. Lärde oss att så länge man ger sitt allt så behöver man aldrig känna av skammen. Jag fick bli van att se dig åka iväg för att ta hand om dina äldre. Dina barn blev äldre och nu är du bland de äldre. Jag tänker ofta tillbaka till hur jag kunde frustrera dig och hur du skulle aldrig tappa ditt sinne framför mig. Kan bara föreställa mig att du har haft svåra dagar där du ifrågasatt pappas last till ekonomin och dina ungar. Och även då så såg du till att servera fattiga riddare på matbordet. För att vi skulle känna oss som riktiga kungar. Man ska alltid skydda sin drottning. Och det är vackert att du kommer alltid ihåg situationerna lite annorlunda. Som om det vore att det krigades vid stjärnorna. Och Lukas evangeliet han aldrig riktigt säger att jag är din fader. Det är som om man minns situationerna lite olika ibland. Man kunde bli väckt i mitten av den ljuvaste morgondrömmen med att du ville dela med dig en ännu ljuvare lärdom. För att upptäcka felet med din kär, så måste du byta kär, kunde du säga. Lagade nästan intill bara rätter som såg ut som om det vore en rätt inuti. För du rättfärdigar din investerade tid genom att tro att en mors kärlek kommer från magen. Till och med livet startar där. Så hur ska jag kunna missuppfatta tyngden av vad kvinnor har gett samhället när du lärde mig om deras vikt?
Vågen kan ibland luta sig åt frustrationens sida, men den strävar alltid att väga den sömnlösa till rätt visa. Mamma Halima, att vara borta från dig i dessa hotellrum gör det inte lätt att alltid kunna hitta Kabas riktning. Så jag lyfter mina händer i en oval form när jag hittar tillräckligt med mod för att gissa var röst ligger. Och vill bara säga, asante på killa kitolot från hier. Allahu akbar.